Jag har alltid vetat att jag ska bli gangster. Det började redan på mellanstadiet. Jag och mina polare började göra inbrott. Sen snodde vi moppar, bilar och baxade kläder. Det var mest för att det var kul. Det var spännande. Sen blev det annorlunda. Jag och grabbarna började träffa äldre killar som gjorde tyngre grejer. De var bra på sina saker. Bra rånar och så. De hade respekt. Har en grej till dig. Du är bra för helgen, eller hur? De var schyssta också. De bjöd på grejer, fixade röka och så. Lyssna, vet du, vi har en liten grej som ni kanske skulle kunna göra. Det finns ett ställe här. Vi ska hämta lite jackor där. Tack. Ja, absolut. Ibland kunde de ge oss jobb. Typ grejer vi kunde ta eller så. Vi blev polare. Kom ihåg, stanna utanför trubbel, eller hur? Mina polare blev gripna, men jag klarade mig. Jag vet att de aldrig skulle källa oss, så det känns ganska lugnt. Problemet är de som gav oss jobbet. Vad hände? Fucka upp sig. Snuten kom. Ni har inga jackor. Du är skyldig oss 50 000 kronor nu. Ja, jag ska försöka fixa fram det snabbt som möjligt. Jättebra. Få jobba av det. Säger vi så. Det ordnar sig. Det finns ingenting jag kan göra. De säger att jag har en skuld, och då är det så. Det är bara att betala. Hörru, du vet några pengar när du skyller mig. Jag måste fan ha dem nu. Och du kan inte. Ja, hej pappa. Ja, det gör jag. Hörru, du får fan ta och fixa den där från din morse, eller jag vet inte fan. Du fixar fram den där på något jävla sätt. Du, sorry för att jag inte har hört av mig på länge sådär, men... Ja, jag måste ha mina pengar nu, fattar du det? Nej, jag tänkte kolla med dig om en grej. Men skit. Jag kan inte. Du fucking skyll mig 5 lax. Typ 1 och 5. Ska du vara... Va? Jag har inga pengar alls. Fan. Nej, men jag sitter i en liten knipa. Eller ja, det är någonting som har hänt. Har du pengarna? Jag försökte få ihop 50 000, men det gick inte. Jag fick ihop 2,5 på några dagar, men det räcker inte. Vad fan är det här? Driver du med, eller? Alltså, jag kunde inte fixa fram det. Du var skyldig 50 000 spänn. Hörru, du ska betala, hörru det? Ja. Nej, min tjur. Okej. Vi äger dig, fattar du det? Ja, det är min tjur. De ser mig som sin hund. Får jag inte ihop pengarna kommer de att tvinga mig att begå fler och grövre brott för att betala skulden.
Jag försöker prata med dem men det går inte. De säger att de ska bryta mina ben om jag inte får fram pengarna. Så säg nu vad jag ska göra. Jag kan inte gå till polisen för då kommer de skada min familj. Jag kan inte säga nej för då kommer de skada mig. Jag vet inte vad jag ska göra.